¡Chéna! Virginia González, yo, yo, especialista en digital magnum forum, o venjar arzójar escapardo. En un formal video segmento de Impacto Digitalis dar yo como la protron ulica magnum forum, estrategia, vertic, para que la tendencia fin no fortida en jurbi can loca. Para potenciar la Kunder, porque Magnus Vive Hover, para kuna a Don Til Kunder, dom besta vertik at, eh, automatisera y que también se ve Magnus Verdic, para automatizar la pose, y eso media, para escape engagement, para que Barkley y Ubekla se vean Magnus, la estrategia de Menzantid, para que Barkley y Ubekla se eh, vean digitalisering. Så poängen är att vi ska verkligen synas online, att vi ska kunna få, och fånga så många potentiella kunder vi kan. Att vi ska verkligen locka de rätta kunderna till våra hemsidor och inte vem som helst. Utan de som är verkligen intresserade av vårt innehåll, våras produkt eller tjänst. Så ni kan se här en sån, till exempel den typen av um, presentation, där det finns en sån floating video. Så vi kommer också gå igenom roliga saker. Det älskar jag också eftersom det de är också ett sätt att skapa en koppling. Såklart, kanske de personer som tycker absolut inte om den typen av presentation. tänker att det är, ja, det passar inte deras varumärke, det är helt okej. Okay. Men samtidigt, på det sättet, när vi, när vi blir mest, eh, mer unika i eh, jämförelse med våra konkurrenter, på det sättet kommer vi verkligen att klicka med vår målgrupp. Och det är poängen, att du kan visa vem du är, hur du är och hur verkligen du verkligen eh, utnyttjar den som du säljer online. Så jag vill inte säga mycket mer, att vi ska sätta igång direkt. I det här fallet det finns det massor med med Magnus vertik. Jag tänkte att vi ska komma från det grundläggande. Och sen, vi, vi ska fortsätta att utveckla under de eh, videor som jag ska göra. Det första som vi ska göra här i den här videon, är att skapa en enkel hemsida. Vem som helst kan skapa en enkel hemsida. Eh, den här kommer att funka nästa som eh, week, men mycket bättre. Eh, de cómo hacer más profesional ut en WordPress, más eh, moderna moderno, o sea, de alla... en den de finz a la, dentro de yo que, ok, ya vi Virginia eh, Virginia, ya yeah, en WordPress es er gratis, Men un do har, har barclen en business online, för de eh, alternativ som är gratis. Gratis oftast har en eh, begränsning. Det kommer att inte verkligen ge dig den som visar i första början. Så i så fall om du använder en, en eh, Wordpress, du måste också köpa den möjlighet so de comandie de Bete útburts o santiðit software mostejo pa andrasoftwer frakuna y ora din magnas estratégisin rikta. De versia din son ara Redo o Clark for ner de comandem en de comand blí letter don potenciala kunder don Barlian don perso karnasón son tercera efter din dina, Chancer producter competencia o den son online. So Tänk hur många av du har fått under kanske sista, sista sex månaderna. Om, om du har inte en, en riktig koll på den, så du har du kanske förlorat massor med potentiella klienter, med klienter egentligen. Därför till sist, om vi har varken lockat de rätta potentiella kunderna, så det betyder att vi har förlorat klienter, försäljningar. Så därför är det så viktigt att du ska tänka på det sättet. Samtidigt när man innehåll. Ditt innehåll måste kopplas med det som du säljer. Och i så fall om det är en kompetens, dina kompetenser som professionell, eller kurser, webbkurser, eh, produkter, tjänster spelar ingen så stor roll. Det måste handla om dig. Okej, här. Kanske ni kommer att se mig lite, lite mörkare, men jag hoppas att det, det går bra. Här kommer att först, äh, du kommer att kunna få precis här en hundra gratis till alla marknadsvertik. För att du kan testa själv. Här kommer jag att säga direkt, samma i alla andra videor, vad kan, kan du göra i den här plattformen? Du, du kan arbeta med, med drop-chipping. Du kan skapa din hemsida som en magna strategi hemsidan. Du kan göra self-funnels. Du, du kan göra strategier för att inte bara sälja dina produkter, tjänster, webbkurser, e webbinar genom att bara koppla den och sen är klart. Du kommer att se, det kommer att bli verkligen otroligt. Man, man, man aldrig har kunnat tänka att det skulle varit så lätt som det är i den här plattformen. Man måste ha en mail-inbox, autoresponder Det finns en autoresponder, det är den, um, email e system Som man alltid kopplar med vår hemsida för att skicka e-mails och börja bearbeta våra kunder. Och sen när vi har, de har blivit kunder, sen vi ska bearbeta dem för att de ska bli lojala kunder. Den vi kommer att använda en hel video för er. Sen finns Eh, man kan göra nu tidningar här, det var inte tidigare. Det, det kommer att bli superhäftigt för vi kommer att prova tillsammans. En app creator är supercool. eftersom om Group eh, använder mycket app, appar så det kommer det att bli ett riktigt, riktigt bra sätt att kunna skapa din egen app som du kan börja Ponga, don potencial som son al dar eh, o son oftas, so claro, fins y mobile format. De man kan också göra sin a web sidor o sin a hem y mobile format. Y entiend, Google just nube loner, don personas son escapar sin a hem i y mobile format. Estos son man, manjar fatat, don flesta personas y dos consumidores, vi. Vi använder Poras mobiler för allt. För allt. För Och det kommer att bli ännu värre, om man kan säga så. So, eh, det kommer att bli, kanske, den kommer att verkligen bli starkare, den tendens när det kommer den bli 5G. Så, so, allt. det kommer att bli mycket snabbare resolution, det kommer att bli eh, bättre kapacitet. Så so, video, sen, vi kommer att Ta en steget framåt video och 3D videos. Så Det kommer att bli en annan video. Så jag lovar att om det finns intresse på det här ämnet. Gärna. Så lämna dina kommentarer så jag kommer att mer än gärna prata om den. Och kommer att visa dig vad är de förväntningar som man ska Vad är den som man ska förvänta sig efter nittom ner den förent. Eh, Okej, okay, här man kan göra också apart, e-commerce. Man kan redigera sina videos, post eh, presentationer bilder. Man kan göra animate videos. Vi kommer att testa den också. Floating videos yo har testat e den samma som ni har Det är en floating video. Till exempel om man har en knapp någonstans och man börjar eh, klicka här eller gör en sån, en sån eh, ja, en sån movement. Så man till exempel om man, man rör sig på detta sättet, visar eller pekar till någonting så den floating videon skulle passa perfekt. Plus det är så så annorlunda som unik. Så om det är du själv, det är du som person, eh, som, som också gör den precis som en GIF, som en, man får i Instagram för att kunna ja, förmedla den som du känner. Här, SEO-report, såklart det finns inga hemsidor som om de inte är optimerade i SEO. Sales betyder Search Engine Optimization. Och här finns det för att göra den. För att testa, för att se vad man ska förbättra. Clip Map, det är en hel ending annan som man eh, spårar vad våra användare tycker om. Jag kommer att också, vi kommer att testa tillsammans. Det finns autopost, Facebook Chatbots, ShareLocker, ShareLocker, det är eh, en del om Builder 3.0. Och den är en supercool vertik eftersom när vi har en video som vi vet det kommer att bli viral, vi vet att det funkar våra potentiella kunder. Om den video till exempel är, eh, är redigerad med den marknadsvertik det kommer att stängas, eller att loss, eh, det kommer att bli loss precis efter kanske vi, vi kan konfigurera den eh, efter några sekunder eller efter en minut, det beror på hur långt det är din video. Så so, den löser sig. Och sen, vad ska hända om personen vill se på den här videon? Mer! Så so de måste, måste dela. Annars kan inte se hela videon. Så so många, bara för att kunna fortsätta se den här videon, kommer att dela vidare. Så so, det blir också ett sätt att göra dina videos virala.

Franforal Dom Magnus Vertig fuera con escapa en magnas estrategias hemsida tu combrajita y min impacto eh, impactodigital.se Dar yoyer judo judogas gratis Dar yo visar er, eh, hurdo canyora en magnas estrategias en sida fora loca convertera o escapa en engagement me dom o market al y pilot automat, So vi brought e post för en system vi pratar om e marknadsstrategier, hur vi kan skapa en hemsida på en marknadsstrategiskt sätt. Vi använder Social Proof eftersom det är en, en, en marknadsvärdig, som gör att människor och de besökarna so eh, ska, ska skapa trovärdighet. Att de ska känna sig säkra att det finns andra som också använder bara hemsida. Såklart, so, det finns också andra integrationer som de kräver idag eh, från oss. Som uh, vi kommer också prata om och som de finns också ingår i själva plattformen. Det finns rouletter som man använder i e Commerce, WhatsApp Messaging och Cybot, eh, eh, den chatbots, men i själva site, i vår hemsida. Man kan skapa webinars, Mobile Surfers, Eh, Hemsidor, o Video wrap De fines más o so sea, Andra Magnus vertik me mamosa insult Hard for More. so eso oh, claro. Eh, de fines dos paquetes, o en dos entre ceras yo compraba oxo leña. Información, nero, va, de incómodo so, y varios paquetes. O de grupo va de pasar day o dinas Behufman. Yo Tikera de el en super super bro. erbjudande, den utbud som de erbjuder här, är otroligt. Även om man vill verkligen hålla sig till Wordpress eller andra plattformar, så man kommer ändå att betala tre gånger med om man vill bara använda kanske tre eller fyra av de vertik. I så fall, nu när jag har sagt det, vad ska vi göra först? Vi ska göra den grundläggande. Först. Vi ska skapa en, en strategi för att kanske sälja våra webbkurser. Okej, okay? vi ska skapa en hemsida för att jobba, för att sälja våra webbkurser. Det är som vi ska, Den ska finnas i själva rubriken. Här. Um, om du söker, om du har kommit, du kommer att eh, testa den plattformen för första gången, du kommer, att, för, du kommer att ha ingenting här i första sidan. Och det är egentligen en, en innovativt sätt att fånga den nya webb 3.0, där personen väljer exakt den som passar just dem. Och här vi kan välja och mixa precis de marknadsverktyg precis som det passar på vårt behov. I detta fallet jag har jag nästan alla, men det finns många som Jag har inte en, men jag kan använda det för jag har det i det största paketet. Här. En tabbat builder. Vi gör Enter. Vi bara klickar i den, Enter. Vi får se, jag hoppas att det blir inte så. Ja, in so, yeah, perfekt. Här, vad vi har sagt. habéis llora en Magnas estrategias hemcida forcelia bora web course, de cámara, de cámara, de cámara, de sea, mancan oxo, celia, el mayor en lancer en webinar, so, me voy dejar, har, que llora en en uh, video course eh, Sojar escapar, man. Sojar so escapar. Sojar oh. escapar. Escapar. Ves uh, que yo me tiento a un de comer Så här skapar du. Vi, ska, vi ska göra en cellfana. Men sen vi kommer vi också kunna konvertera vår hemsida. du kommer att bli otroligt snabbt. Här. Vi kommer att välja att... Kortsiktiga mål är att sälja våra produkter. Tänk att din produkt du ska du lansera först i en webbinar. Eller vad vi sa i första början var en webbkurs. Vi kunde till och med en som produktlaunch Eller, vi får se vad det passar bäst till oss. Simple soul. Här. Nej, vi vill verkligen berätta våra kunder. Tänk att ingen känner oss. Vi är kanske en typ av professionell som vill sälja sina webbkurser kommer att lanseras genom en webbinar. Och poängen är att sälja en e-book. Okej, så först det kan bli den här e book Det kan bli den sättet att vi ska fånga våra potentiella kunder. När, Framförallt just nu, nu för tiden, 2019, det kräver att vi ska ge någonting gratis. Och du kan säga till mig, nej, jag vill inte ge någonting gratis, man ger aldrig någonting gratis, annars det är det bara skit. Och nej, det är egentligen inte så. Ger du någonting gratis, det behöver inte vara lång, utan det måste vara eh, kvalitet i själva infoprodukt eller i den produkten, kommer att prata om dig som varumärke, som professionell, som expert. När du har gjort den, den som du måste fokusera här är att visa varska. ska vad den personen ska göra. Och när du kommer att sälja din produkt, du ska visa hur de ska göra. Så den är det tanken. Har du, du tittat på den? Så har du verkligen fångat den? Första delen är att visa vad de ska göra. Andra steget är att visa dem genom att köpa våran produkt hur de ska göra. Det betyder inte att du det första den som du ska ge gratis kommer inte, få, kommer inte vara, vara skit. Det kan inte vara så. Aldrig. Det måste varken visa vem du är. Som, även om du har en personlig varumärke eller om du ett etablerade företag som vill ge någonting. För att personen sedan ska köpa din produkt. Så tänk att just nu vi kommer vi kunna använda mer den 3D-videon. Eh, så till exempel om jag är en etablerad företag och jag vill sälja någonting som kommer att kosta jättemycket. Så poängen är att ge någonting gratis som, är, som närmar sig i den upplevelse, men inte hela. Så när folk har verkligen upplevt eller har fattat vad är den som de kommer att känna och uppleva eller lära sig eller få sådana upplevelser eftersom, om det är en produkt, De kommer sen att saksa för att köpa den andra produkten som kanske kostar tio gånger mer. Därför, den produkt, den ”free man kallar den, den ”free eller den fri produkt måste vara prata så bra om dig. Och på det sättet vi ska ta den först, det är en enkel cellfanol. Men du ska se sen hur vi ska koppla med vår hemsida. Här är allt klart. Vi har en Optim. Optim är där det finns en formular. Vi kommer att bearbeta vår potentiella kund genom en e-post, system. Och sen, den personen, när har precis sign up. de kommer att få en konfirmations-e-mail. Och efteråt de kommer att få en download. Här de kommer att se eller få den gratis produkt. Vi gör här, vi gör snap, Save, Super. Och sen vi gör Create the website. Och här man skriver så här skapar man, skapar du. Så här skapar du. Och That's it. Okej, okay, nu vi har en cell-funnel. Hur ska vi göra att för att vår hemsida ska bli en marknadsstrategi hemsida? Så vi kommer, vi kommer att komma igen till den, men vi ska vänta lite stund för att den kommer att sparas. Det här är så roligt. Det är så enkelt att man kan aldrig på den. Och så här skulle det se ut. Du kan tänka, okej, okay, vad är den egentligen? Allt det inte. All den här går att, ähm, att fixa så man kan verkligen optimisera den precis och just det ska passa dig. Genom alla andra marknadsverktyg. Allt finns i Bilderoyd plattform. Här vi har vi den plattform vi ska bara se. är Ja, vi alltid måste spara. Så so, det finns alla de sidor som vi redan har skapat. Es en Optim, en konfirmation e mail och en Download. Och sen, vi måste göra också en Thank you-page. Tack så mycket för att du har eh, laddat ner vår produkt. Viejo pasado du tikeron, el er non tilignante, me canyore oxen microvideo, o sen manjar en dos fongas sin potencial cu. O sen visca a ver beta borra potencial cu, lleno en epos marna foren sistema. Ok, so delun. Urios de índe que vi comer tilden en anan video, de alfabica interior al pongon anas de que ducam canjue. Eh, det kommer att låta för komplicerade och det är inte poängen. Här, vi ska bara visa att här till exempel, vi har en optin, vi har den och den. Så vad kan vi göra? Att en page. Men jag vill ha den. Till exempel den, den som vi har precis gjort här. Här vi ska ändra. Själva namnet. Så här skapar du. du. Så här vi ska skapa cellfonen. Och cellfonen. Jag kommer att visa dig vad är en cellfone nu. Okej. Okay. Vi är här vi måste spara. Super. Vad är en Jo. En cellfanel är enkel och klart. Vi får se här. En så, Förlåt. Jag vet att det ser hemskt ut. Men det är en cellfanel. Jag är inte expert för att rita. Jag hoppas att ni förstår ändå meningen i den. En säljplan är exakt den. Vi försöker, med alla händelser vi gör online, att fånga våra potentiella kunder. Våra potentiella kunder, vi måste egentligen testa vem de är. Vad de tycker om, var de befinner sig geografiskt och samtidigt online. Vi måste också känna igen eh, vilken life de har, eh, vad de tycker om, vilken utbildning de har, vilken nivå av, eh, av utbildning de har just nu, i vilken tid av deras liv de befinner sig. Eftersom när man vet den, man förstår till vem man ska rikta sig. Sen, Tänk att man har den selfan som vi har precis gjorde här. Som vi gjorde precis här. Och poängen med den är att först, visa dem, vad har vi exakt. Det är hemskt. Vi tar bort den. Här. Vad vi erbjuder som är fritt för att bara fånga dem. Man kallar det en freebie. Och sen man ska bearbeta dem genom uh, olika e-mails. Och sen den som man ska börja göra här är att sortera de potentiella kunder till de exakt de som vill verkligen köpa våra produkter, tjänster eller den som vi säljer online. När de är här, i sista Level, när de har blivit redan våra kunder. Vi ska fortfarande bearbeta dem, men för att konvertera dem till lojala kunder. Till de kunder som kommer att prata om våra varumarknad. Helt enkelt, de ska bli som en typ av promotör. De ska rekommendera oss de kan, ska också tänka på oss när de behöver kanske igen våra produkter eller tjänster. De ska inte gå till våra konkurrenter till exempel. Och den här jag tycker, det är ofta man säger att det de svårast är att fånga de potentiella kunderna. De rätta potentiella kunderna. Men för mig, eftersom det finns så stor... Internet har här dörrarna till alla. Det finns en... Det finns för många ute som säljer precis samma sak som du. Och därför måste du verkligen hitta den mikronich där det finns ett behov i din audens. Så so, det finns verkligen ett behov i marknaden. För att kunna verkligen eh, lyckas med alla de marknadsstrategier det gäller och det blir ännu starkare den tendens Från just nu, från över. Så so, här till exempel när vi har jorden här. Vi kan göra, vi ska koppla våra hemsidor, för vår kommer också att vara våra magnas strategisk punkt där vi ska skapa innehåll och alla vill skola komma till våra hemsida för att se vad har vi gjort, men också till våra sociala medier. Så so, när du gör en magnas hemsida, du måste ha någonting annorlunda i din hemsida för att fånga de potentiella klienter från sociala medier för att komma till din hemsida eller till din cell funnel, eller till jobba i din cell funnel i sig och samtidigt koppla din cellphone med din hemsida. Därför man måste ha en etablerad et hemsida för att visa vem so, so at vi är, vad vi gör, varför vi är skillnader bland de andra. Så tänk såhär att sen kommer att göra den här och koppla med vår hemsida. Men den är som det funkar en cellphone. Här den frivillig. Candevara en Nerniser registrera de NU, prenomerera NU, testa gratis, judogar de letrati dogars, tita pueden jar webinar gratis. Dear et cet oxo, deinte atlura de na potencia la clente, absolutinte, utad forbreda don, at informera don, don si escachopa. Att de ska förvänta sig hur deras produkt känns. Eller den som vi säljer ska hjälpa dem. För att de ska vara säkra när de tar steget fram. Att de ska vara säkra. Att verkligen den som de köper är exakt den som de behöver. Och den är ditt jobb när du har, när du har fångat dina potentiella klienter. Vi mm, kan so ta the bort den. Clean all my draw. <laughs> Tack och lov. Okej, okay, och här, den som vi ska göra nu. Eh, clear. Ah, Okej. Okay. Den som vi ska göra nu här. Ah, vad händer? Låt mig bara, Okej, okay, här. Vad <går> Okej, okay, vi är här igen. Yeah, det, det låter sig som när man använder den eh, vertik. I så fall vi kommer här och sen vi ska vi välja vår logout. Den som vi ska göra nu det är bara... för att vi, vi kan skapa vår hemsida från grunden exakt den som vi vill eller vi kan ta den som är färdig och anpassa till våra behov. Det är ofta den som jag gör, därför ibland. Men det finns en steg som man kan ja, slippa att göra själv. Så vi kan tänka så här, du är en... Mm, vad kan du bjuda på? Du är en kock. Och här, du är en kock eller en, en restaurang. Eller det kan vara en person, en person som, som är en kock och lagar mat. Och vill sälja, kanske den person vill, vill sälja sina produkter. Eh, men för att kunna kanske, den mikroniten är kanske den mediterranea diet. O Vasca villoradón. Viesca first. Belia. En sida En log out. Ok. Med. Mediterránea. Diet. O mayor concern. Yo, papá, yo, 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 yo Alltid tänka, nej det kan inte vara så lång video. Men det blir några delar som ändå, jag vill inte att det ska vara en luka. Vad menar de hon med den? Hur menar hon egentligen när hon säger den? Vad ska vi göra? Så här, det viktigaste är att ge så mycket information som möjligt. Och i don live, jag ska göra varje vecka en ny, en ny live. Där du kommer att kunna eh, lära dig eller göra dina frågor. Så det enda du måste göra är att följa mig i mina sociala medier. Och så får en notifikation varenda gång jag är live. Så jag kommer att också kunna lämna mina, mina um, e-mail e om du registrerar dig under de 7 masterclass. Okej, okay. äntligen. Allt det de går att ändras. Man kan fixa precis den som passar just Det Poängen är att kunna använda vår hemsida som en cell funnel som en hemsida. Så so, här, det enda du ska göra är, tänk att du har ändrat den, du har ändrat den här också. Vi kommer att få flera videor hur man kan göra en banner i y... Kanske det finns här i bildrådet själva Vertik, Men om det inte finns vi kommer att, att, att använda en annan, annan eh, Magnus-plattform som är enkel och, och lätt att verkligen hantera. Vi kan fixa den logo här i den här videon. Jag kommer inte visa dig hur du kan göra den. Men jag har en bra nyhet. Om du vill lära dig hur du kan eh, Fixa din hemsida från grunden hur du kan ändra den här, din logo, dina sidor. Allt den här finns i BuilderOrd Training. Från grunden finns den. Men här också, när du ser här, Pixel Perfect Tutorials. Allt det finns på engelska. Superlätt. Det finns också i en jag har olika språk, men jag tror inte en på svenska. I så fall det finns på engelska, det finns på spanska, jag tror det finns på tyska. Men förhoppningsvis, småningom, kommer det att finnas på svenska. I så fall, jag är säker att du kommer att kunna fixa den. På engelska är alltid och det alltid också riktigt lätt. Och sen, den som du måste tänka på är att det finns alltid allt du måste lära dig. Du måste till och med, du måste inte At betala extra för en kurs. Allt all finns här. Okay. När vi tänker så här. Vi har kommit fram hit. Hur, hur vi måste tänka. Okej, okay. här vi har de eh, vanliga sidorna som oftast, de traditionella, traditionella hemsidorna här. Home. Star om oss, Tjänster, kontakt oss. Hur ska vi göra egentligen här för att koppla den cellfunneln med den här? Superlätt. Man klickar två gånger här, men kommer till Actions. Och här, det enda man ska göra är att, gör, att koppla den knapp med en optim. Den optim som man hade tidigare. Och mm här -hmm. man kan till exempel, jag is, ska göra snabbt här, eh, ladda ner eller testa. Testa bara 30 dagars plan. Testa Okej. Okay. Och vad ska hända här? Välkomna till Food experience. Eh, här man kunde skriva välkomna till våra yeah, Food experiment. Eh, eller eh, lära dig att, eh, att äta. Att hur du kan yeah, Äta eh, hälsosamt med en mediterran. Eller hur du kan tappa tio kg med en mediterran eh, diet. Man kunde skriva här. är gratis på plan Och sen man, man eh, sparar här. Och nu... Den som vi ska testa är om den funkar. Om du vill se verkligen från mig hur du kan eh, fixa alla de detaljer i, voras, i den hemsidan, skriv gärna i meddelande eller i kommentarer. Om du vill verkligen vill att jag ska gå igenom varje steg, varje del på svenska. På den svenska. Den är eh, amerikanska dialekt. Hoppas att det är helt okej, okay, att du förstår verkligen vad jag säger. Vad jag, vad jag vill verkligen visa dig här. Okej, okay, nu den som vi ska vi göra en preview. Och vi ska testa. Och till här vi har skapat en cell Viejar barclay en convertir a bora james tilen magnas esta te dijencida intejel dar fue vi mosteendo coplas bora por cell phone tilen list debe sea ner don ner don persona registrada sei como vi cámara llora just nu ner don registrada sei don moste convertir a list o sen ner viajar fonga don potencial acunda so viesca verbe don genom you know, andra in epos marknadsföringssystem. Här. Vi är här. Vi tittar här. Och vi kommer precis till den cellfanan. Och du kan tänka, okej. Okay. Hur, hur kan jag göra egentligen för att Eh, koppla min, eh, min Så här vi ska göra, jag vet att det är ganska lång video, så vi stannar här. I nästa, och i nästa video, vi börjar, vi, uh, vi ska börja att eh, fixa vår cellpanel och koppla den cellpanelen med en e-postmarknadsföringssystem. Okej? Okay? Så, så länge vi lämnar den här, i den här videon har lärt dig att skapa en cellpanel för att fånga dina potentiella kunder. Och sen du har du kopplat den med din de hemsida, vilken betyder att du har skapat, du har konverterat en enkel hemsida till en strategi hemsida på en enkel sätt. Så den delen är superviktig, på det sättet du kommer att kunna fånga, såklart du måste göra andra Magnus vertik också för att verkligen fånga eller locka de potentiella kunderna. Som till exempel, vi ska skapa en blogg, vi måste skapa bra innehåll och så vidare. Men till den videon, så jag tror att vi har gjort en superbra jobb. Tack så mycket för den här videon. Tack så mycket för att du har tittat på den här videon såklart. Och vi ses i nästa video. Ha det så gott så länge. då!